Ja. Såklart. Temat för dagens föreläsning är, om ni har kollat på kompendiet, vad är en människa? Och det är ju, jag gillar det, den här idén eller den här frågan, därför att den är både tillämpad, eller den är liksom, den har att göra med biologi, med ert ämne. Den är också tillräckligt filosofisk för att jag ska tycka att den är riktigt spännande. Men den kommer också bli aktuell, tror jag, i den nära framtiden. Den har faktiskt blivit aktuell i allt större utsträckning just tack vare bioteknologiska och medicinsk-tekniska framsteg. Ett väldigt bra exempel på, eller ett exempel på när den här debatten blev väldigt het, det var 1982 när det första IVF-barnet föddes. Eller nej, vänta. Det var det första IVF-barnet i Sverige. För att det var 1978 som det första IVF-barnet i världen föddes. Och det här var ju, ja, det här var ju 10 år innan ni föddes ungefär. Så det var liksom riktigt länge sedan. Men redan då ställde man sig frågan, är det här en människa? För oss kan det tyckas absurt. Men vadå, det är klart att man är en människa, spelar ingen roll hur man har blivit till. Men för många var det här, nej, det här är inte en människa. Därför att en människa är en varelse som har blivit till genom ett samlag mellan en man och en kvinna. De här varelserna som ser människolika ut, de har blivit till i ett laboratorium. I glasskålar. Jag vet inte om det faktiskt användes glasskålar, men you get the point. Så det tycks som att vår uppfattning om vad en människa är har utmanats och kommer att utmanas. Och vi vet inte vilken framtidens IVF-debatt blir. Det kanske blir så att vi uppfinner en teknik för att helt och hållet odla eller ta fram människor på artificiell väg. Så att ingen människa behöver vara inblandad i att bära fostret i sin kropp. Det är en utveckling som föreslås av utvecklingen både inom kuvösteknologi men också inom teknologi som syftar till att behålla liv i embryot så lång tid som möjligt. Vi kan nu behålla livsdugligheten i ett embryo i 14 dagar. Det här kan vara en gammal siffra, men det är inte bara det här jag läste. Ni kan fråga Torbjörn om det här, han borde veta mer precis. Men det här är någonting som förstås har utvecklats. Så vem vet, vi kanske kommer om några år, kanske ett decennium, två decennier, se människor som helt utvecklats i artificiella livnader. Kommer det vara människor? Kan man fråga sig. Man kommer fråga sig den frågan. Vi kommer också i framtiden kanske ha människor som kommer ha cybernetiska implantat i sina kroppar. Ja, det är ju redan många som har idag. Många som har hörapparater eller cochlearimplantat som är en form av hörapparat som är inopererad i hjärnan. Folk som har pacemakers. Vår före detta statsminister har ju en artificiell höft och är i en bemärkelse en cyborg. Så det är inte, man tänker inte på Göran Persson som en cyborg, men det är ju faktiskt. Men vi kommer kanske se en sån här utveckling där allt fler delar av människokroppen byts ut mot maskindelar. Vi ser också en utveckling där genteknik kan lyfta gener från en art till en annan. Och det här känner ni förstås till. Vi kommer prata mer om genmodifierade grödor. Om fiskgener som läggs in i tomater. Och ni kanske känner till de här zebrafiskarna som har blivit genetiskt manipulerade. Man har överfört en gen från en, vad heter jellyfish på svenska? Manet, tack. Från en självlysande manet har man överfört en gen till en zebrafisk och fått självlysande fiskar. Och de här säljs då under det patenterade namnet glowfish. Så än så länge så har den här teknologin inte använts på människor. Men man kan mycket väl tänka sig att man skulle kunna göra någonting liknande med människor. Kanske överföra gener som kan skapa proteiner. Så
som inte människor normalt kan skapa. Och att de här proteinerna kan ge oss förmågor som andra djur har. Så det är möjligt. Och då kommer man att ställa sig frågan, är det här en människa? Och, ja. och sen har vi förstås hela diskussionen om xenotransplantationer. Vi opererar in organ från icke-mänskliga djur i människors kroppar. Och då kan man fråga sig, hur mycket organ kan man transplantera från en gris till en människa innan människan slutar vara en människa? Man ställer sig den frågan och man kommer fortsätta ställa de frågorna. Så jag vill utrusta er med, alltså bara slänga ut de här tankarna så att ni börjar tänka på dem, men också utrusta er med lite olika funderingar som filosofer har. Och vi kommer att prata om två filosofer idag och större delen av föreläsningen kommer handla om Ingmar Persson och Julian Savulescus artikel vars titel är Moral Transhumanism. Sen kommer vi också prata om Francis Fukuyamas artikel som handlar om transhumanism. Låt mig bara säga någonting om vad transhumanism är och vad en transmänniska är, transhuman. Transhumanism är en rörelse, en idérörelse kan man säga, kulturell, filosofisk, politisk rörelse, som menar att vi bör förändra det mänskliga tillståndet för att helt enkelt göra tillvaron bättre för de personer som finns. Transhumanister menar att människan är liksom inte historiens slut, utan är ett steg i en utveckling av den jordliga intelligensen. Och transhumanister menar också att det ligger inom vår makt och därmed vårt ansvar att förändra människan i en moraliskt ansvarsfull riktning. Så att människan blir mer ansvarstagande, klokare, mer bättre anpassad till de krav som ett modernt samhälle ställer på oss. Så transhumanister tillbakavisar den här idén om att det finns värde i att vara människa. Så alla de här frågorna som folk ställde, är en människa med ett grishjärta en människa eller är det en gris och vad innebär det? Transhumanister säger att den här frågan är inte så viktig. Det finns mycket viktigare frågor att ställa. Till exempel, behövde den här personen ett grishjärta? Mår den här personen bättre nu med sitt grishjärta? Och om svaret är ja på de här frågorna, då är det en bra grej, så att säga. Det spelar ingen roll att vi har blandat två arter. Därför att idén om att det finns en mänsklig kärna, en slags värde i att vara människa, den är falsk eller transhumanist. Så jag skriver det här. Och jag kommer förkorta människan med HS här. Homo sapiens. HS har inget värde. Medans motståndare till transhumanister, som av transhumanisterna kallas för biokonservativa, men i själva verket de här människorna har en rad olika uppfattningar, kan inte alla kallas för konservativa. Många tillhör vänstern och miljörörelsen och andra är liberaler. Men Fukuyama och hans läger kan man säga, vi kan kalla dem för humanister kanske. Menar att HS har ett värde. Och de åberopar just de här idéerna om mänskliga rättigheter. Om vi inte längre erkänner att varje människa har ett egenvärde, då underminerar vi idén om mänskliga rättigheter. Vi kommer återkomma till det här. Men först ska vi ge oss i kast med Ingmar Perssons artikel. Ingmar Persson och Julian Savulescu. För övrigt vill jag säga att Ingmar Persson kommer vara opponent på mitt... jag ska ha ett licentiatseminarium nu om en månad ungefär. Och Ingmar Persson kommer vara opponent. Det kommer vara väldigt kul för han är väldigt bra. Okej. Ingmar Persson konstaterar att arttillhörighet tycks vara en transitiv relation.
Jag ska förklara vad det här innebär. En transitiv relation är en relation som kan finnas inom en klass objekt som är sådant att om en medlem, låt mig illustrera det här. Anta att vi har tre personer. Vi har A, B och C. Om A är längre än B och B är längre än C, då vet vi, utan att ställa fler frågor, att A också är längre än C. Eller hur? Det är inga konstigheter. Det är för att relationen längre än är transitiv. Med transitiv menas alltså att om A förhåller sig till B på ett särskilt sätt och B förhåller sig till C på samma sätt, då måste även A och C förhålla sig på det sättet. Hängde ni med? Har någon något annat exempel på en transitiv relation? Har du något förslag? Okej, låt mig ställa en fråga då. Är identisk med en transitiv relation? Okej, låt oss skriva ut det. Om A är identisk med B och B är identisk med C, är A då identisk med C? Ja, precis. Så identitet är en transitiv relation. Eller? Oj, vilken härlig morgonlåt. Vem är det som spelar? Det är mammas telefon där ute. Aha. Ja, all right. Då får vi lite soundtrack här till transitiviteten. Okej, så identitet är en transitiv relation. Har någon något exempel på en icke-transitiv relation? Hade du något förslag? I en bred benämningssläktskap. Absolut. Så till exempel bror. Eller hur? Ja, om A är bror till B och B är bror till C, så är inte nödvändigtvis A bror till C, eller hur? Eftersom A och B och B och C kan vara halvsyskon. Och då betyder det att A inte nödvändigtvis är bror till C. Okej. Okay. Men artstillhörighet tycks vara en transitiv relation. Alltså om A är, tillhör samma art som B och B tillhör samma art som C, då måste A tillhöra samma art som C. Okej. Okay. Okay, men vilka nödvändiga och tillräckliga villkor har vi för att säga att två individer tillhör samma art? Ett vanligt sådant som brukar nämnas är interfertilitet. Det betyder att om två individer kan reproducera sig sexuellt med varandra och få en fertil avkomma, då tillhör de här individerna samma art. Problemet är ju förstås att om interfertilitet är vårt kriterium för art och arttillhörighet är transitivt, då tillhör alla djur samma art. Eller hur? Tänk nu. Vi har antagit att det här är HS. Det här är HS. Och så tänker vi att det är många steg här emellan. Här någonstans så finns vår och schimpansernas gemensamma förfader. Vi kan kalla den här individen för... vi kallar... Det här är liksom individ Z. Det är vår och schimpansernas gemensamma förfader. Och här är ju någonstans alla landlevande däggdjurs förfader för ungefär 500 miljoner år sedan. Vi kan kalla honom för F, han var någon form av fisk. Eller hon. Det var en form av fisk. Hen var en form av fisk. Så då ser man att eftersom
det finns en kedja här av infertila individer mellan de här specifika individerna. Och eftersom det råder transitivitet så måste de alla tillhöra samma art. Men då får vi en motsägelse. Därför att trots att de tillhör samma art så är de här ju inte infertila. Eller hur? Så man kan säga att ur idén om arttillhörighet och transitivitet och interfertilitet som ett villkor så följer en paradox, en motsägelse. Vilket betyder att vi måste tillbakavisa någon av de här idéerna. Och Ingmar Persson menar, och Julia som läste menar, att det enda sättet att lösa det här problemet, alltså problemet ligger här att interfertilitet inte är transitivt, eller hur? Bara för att A är interfertil med B och B är interfertil med C så innebär det inte att A är interfertil med C. Det är en öppen fråga. Det kan vara så, men det behöver inte vara så. Precis som fallet med syskonen. Så problemet är då att vi får en motsägelse. Så vad är räddningen? Ja, en möjlighet att rädda det här argumentet eller att göra form och slags rimlighet i det här. Det är, menar Ingmar, är att säga att arttillhörighet är inte essentiellt. Och med det menas det, alltså, okej, okay, då måste jag säga någonting om vad det innebär att en egenskap är essentiell hos en individ. Vi kan tänka oss så här. Om jag har en klump med koppar, då är den här metallens att den här metallen är koppar är en essentiell egenskap hos den här klumpen. Okej? Okay. Koppar kommer ha vissa egenskaper som kommer och den här objektets egenskaper kommer att bestämmas av den här klumpens metall, så att säga. Av egenskaperna hos den här metallen. Det betyder att den här klumpen kommer smälta vid en viss smältpunkt. Den kommer att leda elektricitet på det här sättet. Den kommer leda värme på det här sättet. Den kommer ha en sån här densitet och så vidare och så vidare. Och det här kommer bestämmas av metallens essentiella egenskaper. Okay. Så det är idén att när ett objekt har essentiella egenskaper, då bestämmer de egenskaper väldigt mycket av det här objektets andra egenskaper. Men Ingmar Persson säger det här att arttillhörighet är inte essentiellt. Vilket öppnar upp att vi kanske kan tillhöra fler arter samtidigt. Och det här är förstås en ganska kraftig revision av hur vi tänker kring arter, eller hur? Vår naturliga intuition kring en art är den här gamla kristna idén om att alla djur skapades av Gud och varje djur har ett syfte och de är unika och de utvecklas inte. Och de har definitivt inte utvecklats ur varandra på något konstigt darwinistiskt sätt, eller hur? Men som vi ser här så kolliderar den här synen på arter med vad vi vet om att arter har ett gemensamt ursprung. Eller att alla djur har ett gemensamt ursprung. Och då måste vi också revidera vår idé om art som slags essentiella, oföränderliga och väl avgränsade entiteter. Där inga arter överlappar, ursäkta. Man kan föreställa sig att vår gemensamma förfader med schimpanserna tillhörde mer än en art. Kanske under olika delar av sitt liv eller kanske samtidigt. Och vi kan också föreställa oss att vi just nu tillhör mer än en art. Och att vi kanske i framtiden kommer att bli transmänniskor, några av oss. Och att det inte spelar jättestor roll.
Så i engelska så finns det två uttryck. Det ena är att vara human. Och det andra är att vara humane. Och human är att vara människa och humane är att vara human. Att vara humane handlar om att ha den typ av psykologiska natur som vi människor har när vi är som bäst. Att vara en empatisk, social, generös och klok individ. Ingmar Persson och Savalescu säger att om det inte är att vara human som är det essentiella, så är det kanske att vara humane som är det essentiella. Och av det skälet så förespråkar de en förändring av vår moral så att vi kan bli mer humane även om vi blir mindre human på köpet. Så det här är viktigare än det där. Hänger alla med? All right, så vilka skäl kan det finnas att på vilka sätt skulle vi kunna bli mer humane? På vilka sätt anser Julia Savalescu och Ingmar Persson att vi ska förbättra oss själva moraliskt? De listar några aspekter som de observerar i den mänskliga psykologin som kan vara relevanta för relevanta kandidater för förbättring. En av dem är att vi utvecklades i en evolutionär miljö där vi hade ungefär 150 personer i vårt nära nätverk. Så vår moraliska cirkel omfattade i förhistorisk tid ungefär 150 personer. Man kan ha, enligt antropologisk och annan forskning, 150 vänner, 150 personer som man har ett rejält engagemang för. Och det har att göra just med de här små samhällena som vi utvecklats för, som våra moraliska instinkter, vår moralpsykologi har utvecklats för att hantera. Problemet är ju förstås att vi inte lever i sådana här små samhällen längre och kommer förmodligen inte göra det om inte en enorm katastrof förintar den moderna civilisationen. Inte helt otänkbart, men vi behöver inte planera för det. Inte än i alla fall. Så problemet här är att vår empati och vår förmåga att leva oss in i andras liv begränsas av storleken på samhället. Och vårt samhälle är enormt i förhållande till det. Vi bor alla i en stad som innehåller många, många fler människor. Men det stannar ju inte där. Det vi gör påverkar människor i andra delar av världen. I allra högsta grad. Men om vi väljer att åka till Malaysia med flyg eller till Sri Lanka eller var som helst, så det kommer påverka människor långt borta härifrån. Vi har också både möjligheten att skada människor långt borta härifrån genom att till exempel släppa ut växthusgaser. Men vi har också en möjlighet att hjälpa människor som är långt borta härifrån. Vi kan till exempel betala för att man ska distribuera myggnät. Jag hakar upp mig på det här med myggnät. Men ja, man kan distribuera hjälp till länder i andra delar av världen. Och med de här pengarna skulle man kunna rädda många liv. Men vi gör inte det av det enkla skälet att vår moraliska cirkel är här. Sen är det klart att nationalstaten och vår kollektiva identitet som svenskar har utsträckt den moraliska cirkeln i någon bemärkelse
till människor som liknar oss eller som är nära oss rent geografiskt i Sverige. Men det är fortfarande så att människor donerar jättemycket pengar till uteliggare i Stockholm. Istället för till AIDS-smittade i Sydafrika. Trots att man vet att man kan rädda många fler med samma pengar. Och vi känner inte att det här är någonting dåligt. Att en person som inte donerar större delen av sin inkomst för att förebygga andra människors död. Vi upplever inte att det här är omoraliskt. Och det har att göra just med vår begränsade moraliska horisont. Jag menar, tänk själva. Om jag säger att någon av er här illvillig skjuter mig med en pistol. Och ni har... Och någon av er här rusar fram. Eller någon råkar vara närmast. Så skulle inte ni tycka att det var konstigt att försöka stoppa blodflödet med vad som låg närmast till hands. Även om det som låg närmast till hands var kanske en dyr skjorta. Liksom, eller kanske en dyr ny vinterjacka. Liksom. Därför att någons liv står på spel. Så vi är uppenbarligen beredda att offra väldigt mycket resurser. För att rädda ett liv som är i vår omedelbara närhet. Men vi är inte beredda att ge avkall på motsvarande mängd resurser för att rädda många fler liv. Bara för att de råkar befinna sig långt borta i rum. Så det här är en idé som Ingmar Persson har. Det är också en intressant aspekt av det mänskliga tillståndet att det är lättare att skada. Än att hjälpa. Ni känner säkert till den här Virginia Tech-massaken. Där en student sköt ner 30... Var det 30? Ja. 30-tal studenter i en föreläsningssal. Kanske som liknar den här. Under loppet av några få minuter. 30 personer dog under loppet av några minuter. Vi känner också till att Breivik dödade ett 80-tal personer också på några timmar. Det är väldigt svårt för någon av oss att rädda lika många människor på så kort tid. Omständigheterna måste vara extremt exceptionella för att vi ska kunna ha den påverkan på världen. Att vi kan rädda så många människor på så kort tid. För de av oss som har körkort eller bil är det en relativt trivial sak att meja ner ett dussintal människor i trafiken, om vi skulle vilja. Min poäng och Ingmars poäng är att det är väldigt lätt att skada i förhållande till hur svårt det är att hjälpa. Liv är mycket enklare att förkorta än att förlänga. Det här innebär att vår moralpsykologi har utrustat oss med mycket starkare moraliska tabun att skada än att inte hjälpa. Så det här har lett till det som vi kallar för the act omission doctrine. Enligt den här uppfattningen så har du starkare moralisk skyldighet att inte skada än att hjälpa. Låt mig ge ett praktiskt exempel. Vi hade den här situationen, det här tankeexemplet där en person skjuter mig just nu. Då kan man föreställa sig att det är ett större moraliskt övergrepp att skjuta sin morallärare än att inte rädda sin morallärare trots att man kunde det. Eller? Alltså, nu sitter du närmast mig här, så det är du som skulle få liksom det här ansvaret att rädda mig. Så om till exempel du sköt mig och du bara stod och stirrade, så att säga, då skulle folk för det första klandra dig. Men de skulle inte klandra dig så mycket. Eller folk skulle säga, vad hände? Du bara, jag vet inte riktigt. Jag skulle ha känt mig jättedålig om jag inte gjorde det. Du skulle ha känt dig dålig, men du skulle ha känt att han var sämre än vad du var. Ja, jo.
Och jag menar, det här är på något sätt en väldigt djupt liggande instinkt i som vi har, så att säga. Att det är värre att skada än att hjälpa, även när man skulle kunna hjälpa. Det är klart att många av oss tänker att vi ändå har en skyldighet att hjälpa. Om vi är nära, om vi finns till hands, om någonting sker i vår omedelbara närhet. Ta till exempel den här stölden i tunnelbanan, där man hamnade på spåret och inte blev hjälpt att komma upp därifrån. Folk var ju väldigt arga på den här mannen förstås. Men skälet till att de var arga på den här mannen, det var ju att han var där på plats, eller hur? Ja, och att han stal av honom. Det är liksom som en extra krydda på den här moraliska oförrätten. Men jag menar, det är ingen som är lika arg på den här mannen för att han inte donerade en viss mängd pengar till de här malariabarnen och därmed räddade människors liv. Förstår ni analogin här? Vi accepterar, eller vi fördömer att inte, att en omission, att man inte handlar när avstånden är stora. Men när avstånden är små så blir vi mer indignerade. Men det är hela tiden värre att aktivt skada någon än att avstå från att göra det. Och problemet är ju förstås att det har blivit lättare både att skada och att avstå från att hjälpa. Eller vad ska man säga? I och med att vår makt över hur världen utvecklas med hjälp av teknologi och så vidare har blivit större, så har också möjligheterna att skada och att hjälpa har blivit större. Framförallt för oss rika västlänningar. Så det är att vi fäster så mycket vikt just på närhet och just på aktiva handlingar gör att vi missar den här viktiga aspekten av det globala medborgarskapet. Nämligen den att att vi har en moralisk skyldighet att hjälpa varandra. Okej, jag ska inte dröja så mycket kvar vid det här. Det var någonting annat jag tänkte ta. Jo, just det. Vi har en bias towards the near future. Vad heter det? Hur ser man bias på svenska? Jävighet. En partiskhet kanske är bättre ord. Vi har partiskhet helt emot den nära framtiden. Och det här är något som visar sig i att vi blir lättade när en svårighet skjuts upp. Eller inte, det är ganska konstigt. Ni får höra att den här tentan som ni trodde att ni skulle ha den här veckan, den skulle ni själva verket ha nästa vecka. Eller att tandläkarbesöket som ni skulle ha om 2 veckor, när ni får reda på att nej, det är själva verket imorgon, då blir man väldigt orolig. Eller väldigt ängslig. Liksom. Fan, jag som trodde att det skulle vara om 2 veckor. Nu visar det sig att det är imorgon. Och det är för att vi tenderar att placera mycket mer i vikt vid det som händer nära i tiden. Och även här kan man säga att vår moraliska cirkel är begränsad, fast i tiden. Att vi funderar på vad som kan hända i den nära framtiden mycket, mycket mer än vad som kan hända långt fram i tiden. Och om vi har, på sätt och vis har vi goda skäl att göra det. Jag menar, det vi gör idag, det är väldigt svårt att det kan påverka någonting som händer om, sig 100 år. Så det är naturligt att vi inte fokuserar så mycket om vad som kan hända om 100 år. Men det gör förstås att vi också tenderar att fästa mindre vikt vid till exempel klimatproblem och andra problem som har en effekt över lång tid än hur vi annars skulle göra. Vad innebär det här då? Ja, om man kombinerar de här idéerna om den mänskliga naturen, som är bristfällig då, med de här aspekterna av modern teknologi som vi ser idag, och som Torbjörn förhoppningsvis har tagit upp, så inser vi att vi har vissa problem. Trots att vår makt har ökat avsevärt med ny teknologi,
Jag menar, om de gamla grekerna hade sett oss idag så hade de förmodligen trott att vi var gudar. Jag menar, vi kan flyga, vi kan förvandla en metall till en annan och vi kan kommunicera trådlöst över långa avstånd. Och, vi tycks inte åldras, i alla fall inte i deras ögon. Vi är otroligt intelligenta och våra kroppar är enorma. Och otroligt, vad ska man säga, vackra egentligen. Alltså, tänk er själva, om en tredjedel av det här rummet hade haft smittkoppor, hur tror ni att ni skulle ha sett ut? Det här var ett faktum, kanske inte under grekernas tid, men förr i tiden. Så har moralen inte utvecklats i samma utsträckning. Man tror att psykopater utgör ungefär 25% av fängelsepopulationen. Det finns kärnvapenteknologin har spridits. En ny experimentell kärnvapenteknologi. Man tror att det kan vara möjligt att tillverka kärnvapen relativt billigt med hjälp av den. Tanken är att man anrikar uran med laser istället för i stora centrifugatorer. Om den här teknologin blev vidaspridd så skulle även ganska små stater eller kanske till och med välutvecklade organisationer kunna utveckla kärnvapen. Ni kan kolla på det här på Wikipedia. Laser enriched uranium. Det är väldigt intressant. Större delen av forskningen är hemligstämplad. Biologiska vapen är kanske ännu mer oroväckande. Och det finns lite olika trender inom biovapenforskningen som jag tycker är särskilt oroväckande. Det första är att vi kan numera skapa virus från scratch. Från genetiskt material. Eller vad? Från information. En forskare vid Columbia University skapade poliovirus genom att beställa råvarorna till viruset i form av sådana här DNA-snippet som man kan köpa på postorder. Och genom att använda sig av databasen, om databasuppgifter, om det här virusets konstruktion eller struktur. Så man har numera skapat ett poliovirus. Man tror att det skulle vara möjligt att skapa ett smittkoppsvirus. Och ni vet säkert, känner säkert till smittkoppor. Smittkoppor utrotades. Ganska nyligen. Men innan den utrotades så var det en av de värsta plågorna som har drabbat mänskligheten. Smittkoppor har dödat fler människor än alla krig i sammantaget. Sen medeltiden åtminstone. Så det är en ganska fruktansvärd pest. Man tror helt enkelt att det skulle vara möjligt att skapa smittkoppor från scratch. Tidningen The Guardian beställde 1% av smittkopps-DNA från olika postorderföretag i form av olika snippets. Så de hade kunnat, ja, det hade krävts en massa jobb, så att säga. Smittkoppsviruset är mycket, mycket mer komplext än polioviruset. Det hade krävts massa jobb. Men det hade, med liksom tillräckligt mycket arbete och galenskap, så hade det här varit möjligt. Vi kan också modifiera virus så att de blir mer smittsamma och mer virulenta. Forskare i Australien ville skapa en ny variant av muskoppsviruset för att bekämpa kaninpopulationen i Australien. De har en massa problem med kaniner som inte var en endemisk art, och sen när den importerades då blev det dåligt med ekosystemet. Så de satt och tinkrade med det här muskoppsviruset som är ett virus. Det står modifiera virus. Smittsamhet och smittsammare och mer virulenta.
Jo, de modifierade det här muskapsviruset. Och resultatet blev att de fick ett virus som var resistent mot vacciner och hade en 100% case fatality rate. Alltså 100% av alla smittade kaniner dog. Och de blev oroliga och ja, la ner projektet. Men grejen är den att vi vet inte riktigt. Om man skulle ta ett mänskligt smittkoppsvirus som är väldigt snarlikt det här muskoppsviruset och göra motsvarande förändringar, då skulle man eventuellt kunna få samma case fatality rate. Och man skulle också kanske få ett virus som var resistent mot vaccinen. Ja, vi vet inte. Det är möjligt att det skulle krävas ytterligare behandling eller bearbetning. Ja. Försöker de inte använda grunden av HIV-virus eller liknande för att göra nytta istället för göra det klassiska AIDS-smittan? Det känner jag faktiskt inte till. Någonting, eller jag vet inte om det kanske bara var på tankesvar, men de skulle utnyttja viruset för att sprida bra antigen eller vad det var i kroppen som skulle hjälpa snarare än att... Vad intressant. Du får, om du hittar artikeln så får du jättegärna posta den på social eller mejla den till mig. Mm. Jag är intresserad av såna hemskheter. Okej, okay. Så det finns en möjlighet att modifiera virus. Det som är skrämmande just bara för att avsluta, smittkoppor är fruktansvärt. Men det som är just så skrämmande med smittkoppor, det är att man har en veckas inkubationstid. Det betyder att du är smittsam långt innan du utvecklat några stora symptom. Vilket ger viruset gott om tid att spridas innan man upptäcker det. En annan sån här hemsk sak i smittkoppor är att man får såna här blåsor på ögonen som spricker och man blir då blind i värsta fall. Jag vill bara lägga en liten extra näst i detaljen. Okej, okay. Den andra allvarliga trenden, det är just antibiotikaresistans. Resistans. Och det är möjligt att Torbjörn kommer att prata mer om det här vad gäller antibiotikaresistans hos existerande bakterier i våra sjukhus. Till exempel här MRSA-virusbakterier och tuberkulosbakterier. Men jag pratar om antibiotikaresistans hos biovapen. Och där finns det ett proof of principle där Sovjetunionens biovapenprogram bland annat utvecklade multiresistenta pestbakterier i industriella kvantiteter. Så de hade liksom ton efter ton av behållare med Yersinia pestis, som bakterien heter. Och den här bakterien var immun mot de flesta antibiotika vi använde mot det. Och ja, ni vet att pest är dåligt, så jag behöver inte gå igenom det. Okay. Men det här är exempel på vad människor i all sin intelligens och teknologi och klokhet kan åstadkomma. Och det är klart att om man kombinerar en ökad tillgänglighet till den här typen av teknologi, till den här typen av kunskap, till den här typen av förmågor, med en konstant eller kanske smått minskad förekomst av aggressiva eller psykopatiska individer, Då ökar risken för att någonting hemskt ska hända. Okej, men jag stannar där så tar vi ett litet break.